Sedam. Sju. Sju. Brojati. Tal. Tal. Ja, brojim. Jag räknar. Jag räknar. Jedan, dva, tri. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Brojim do tri. Jag räknar till tre. Jag räknar till tre. Ja, brojim dalje. Jag räknar vidare. Jag räknar vidare. Četiri, pet, šest. Fyra, fem, sex. Fyra, fem, sex. Sedam, osam, devet. Sju, åtta, nio. Sju, åtta, nio. Brojim. Jag räknar. Jag räknar. Brojiš. Du räknar. Du räknar. Broji. Han räknar. Han räknar. Jedan. Prvi. Ett. Den första. Ett. Den första. Dva. Drugi. Två. Den andra. Två. Den andra. Tri. Treći. Tre. Den tredje. Tre. Den tredje. Četiri. Četvrti. Fyra. Den fjärde. Fyra. Den fjärde. Pet. Peti. Fem. Den femte. Fem. Den femte. Sjest. Sjesti. Sex. Den sjätte. Sex. Den sjätte. Sedam. Sedmi. Sju. Den sjunde. Sju. Den sjunde. Osam. Osmi. Åtta. Den åttonde. Åtta. Den åttonde. Devet. Deveti. Nio. Den nionde. Nio. Den nionde.